Då är vi nere på Nordsken Expon och vi ska presentera de enskilda båsen lite grann. Och med oss här nu så är vi i Nostalgibutiken. Hallå! Vi säljer nostalgispel, som vi heter. Nostalgibutiken.com. Och vi anser inte att ett spel ska kosta 500 spänn. Utan det är begagnade spel och budget-outlet-spel som är fokus. Vi säljer inte bara till retro-konsoler, utan även till PlayStation 4 och så. De budget och begagnade spel vi får in. Så. Tack så mycket. Vi är här nere på Nordsken Expon och vi befinner oss hos... Ni har nu kommit till Fairtrade City Skellefteå. Vad handlar båset om? Vi jobbar ju med Fairtrade som en certifierad märkning och det vänder sig till länder med utbredd fattigdom. Och varje gång vi köper Fairtrade-märk så hjälps vi åt att utrota fattigdom i världen. Vi skapar dräkter som ska se ut och komma direkt ur filmerna, framförallt då är det Star Wars. Och vi använder våra dräkter för att samla in pengar till välgörenhet. Så man kan fota sig med oss och får man bilden utskriven och så skänker man då en slant till Hjärtebarnsfonden. Västerbottens teatern. Ska jag fortsätta att berätta? Okej. Vi gör ju en sommarteater i år. 30-årsjubileum utomhus. Och det är Bröderna Lejonhjärta. Därför är vi här med våran Katla-grotta. Där får man träffa Katla i en snällare variant för de mindre barnen. Och lite mer spännande för de större barnen. Så kom och hälsa på oss här. Jag står här med vårt företag Tactical Store. Det är en butik som befinner oss i... en mil norr om Biske i en liten by som heter Åbyn. Och som du ser, vi har allt ifrån airsoft-vapen, vi har luftgevär, pilbågar, outdoor-grejer helt enkelt. Allt från... allt roligt. Tack så mycket. Gå vidare. In hos... Boliden här har vi här. Och Boliden har tagit med sig sina gruvor till Nordsken. Så här kan man komma och besöka Garpenberg, våran underjordsgruva nere i Dalarna. Eller Aitik, vårat dagbrott uppe i Gällivare. Det gör man via VR-headset, antar jag. Ja, det gör man via VR. Tack så mycket. Matthew Karlstedt på Enigma. Och vi spelar spel. Som ni ser här borta så har vi massa olika spel som vi displayar. Här är de upptagna med ett av våra nyare spel som har funnits i marknaden i typ 2 år. Jag kanske inte hinner förklara alltihopa, men det är väldigt roligt att gå ut på att man ska samla pengar och skjuta ner varandra. Det är vilda västerspel. Så jag har ju basically världens roligaste jobb. Jag får liksom ta in kunder till vår monter här och spela spel med dem. Det är vad vi gör hela dagen. Spela spel. Tack så mycket. Han är ute och kör den roboten. Ah, är det på vilken nu? RTD2 finns ute på mässan när du kör runt. Så att man kan träffa honom där ute. Jag hör allt. Ja, vi får spara på. Yes. Kom och fråga. Vad har du tänkt att göra här specifikt? Vad kan du hjälpa till med? Något? Jag förstår precis. Du är här för att assistera. Men vad har du tänkt assistera med? Är det borta i Star Wars-delen eller tänkte du göra lite allmänt på konventet i allmänhet? Jag förstår. Det är inte lätt att göra allt för mycket. Men vi vet att du är kapabel där två. Vi litar på dig. Lycka till! Då är vi här på Nordsken Expo och vi är hos... Simon Nyström från Strange Pool Studios. Och vi är här med vårt rollspel som är nu uppe på Kickstarter. Som handlar om agenter som reser runt i det där dimensionella universum och läser brott. Mycket häftigt. Tack så mycket. White Wolf Entertainment, skaparna av Vampire the Masquerade. Bordsrollspel, ungefär som Dungeons and Dragons, fast du spelar vampyr i en läskig mörk tolkning av vår egen tid. Så vi speldemar de nya 5:e utgåvan reglerna som är nybörjarvänliga och fortsättningen på den klassiska World of Darkness som också var kultdataspelet Bloodlines i samma värld som det.
Så vi återlanserar. Så kom hit och känn hungern flöda. Förutom det, Princess Gambit, socialt backstabbing-kortspel i samma onda World of Darkness. Och så snackar vi live och vampir live och event och grejer. Vi kör också en av våra hus-DJs, kör på festen ikväll, Ossian Reynolds, som är mörk techno-DJ från Stockholm som spelar på alla våra officiella vampirlar. Så välkommen till mörkervärlden. Det är bara att titta förbi och spela lite rollspel. Berglund Instruments. Och ja, jag bygger musikinstrument. Dels har jag ett blåsinstrument som den här synttrumpeten som inte var igång. Jag är väldigt bra förberedd här. Och så har vi en stor laserharpa som alla får spela på. Som Enar visar här. Mycket häftigt. Tackar. Tack. Hej, Johan, pappas pärlor. Ja, jag står här med svart bälte i pärlplatten, inte att säga. Fick med mig ganska bra blomsterarrangemang, om jag får säga det själv. Hänga ut, sticka kaffe. Det är väl det jag kommer göra här i tre dagar. Nice. Anton heter jag. Det här är Legend Spelbutik. Vi befinner oss i just nu. Här säljer vi allt från allt förutom tv- och dataspel. Kortspel, brädspel, sällskapsspel. Och vi har även nu börjat med Lego nu när Hans Pretschneider la ner sin butik i stan. Så att vi tänkte ha lite lockpriser här idag. Vi har spelats i stan. Så vi tänkte som visa upp vad vi har här för de besökare som kommer förbi. Men vi säljer även pussel och mycket merchandise också. Det är väldigt populärt på såna här mässor, så vi har ju som kört det i många år nu också. Ja, vi håller ju även i många turneringar borta i tennishallen. C-hallen. Är det C-hallen de håller i? Jag tror det är C-hallen där de har brädspel, kortspel och så vidare. Ja, precis. Du har nog rätt i det. Absolut. Jajamensan, chefen är där just nu och kämpar på. Så bra, då kommer vi gå dit och sitta närmare där. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Vi är här på Nordsjön Expon hos Sverok, Spelarförbundet. Ja, vi är ett av Sveriges största ungdomsförbund och vi samlas vid att utveckla spelhobbyn. Och vi är här på Nordsken för att vi vill gärna uppmuntra alla att starta en förening. För att ni är förening så kan ni få bidrag av oss och ni kan köpa spel för eller få symarsen till kostspel och liknande. Och kommer till Vermonter så kan vi förklara hur man gör. Vi kan ge lite godis och gnuggisar och framförallt så kan man spela Switch och Octodad och tävla hur man samarbetar lite grann. Så det hoppas vi att ni kommer att hälsa på oss om. Perfekt. Tack så mycket. Kom till Sverok. Jag heter Fatime. Vi fokuserar på japansk merchandise blandat med lite tv-spel, lite hembroderat, lite drakar, lite allt möjligt. Populärkultur. Vi finns här hela helgen. Tack så mycket. Välkomna er. Ja. Samma sak. Ja. Vi är här på Nordsjön Expo och vi är nu hos Boa. Och vi sysslar med tv-spel, både nytt och begagnat, DVD-filmer och lite allt möjligt sånt där då. Lite till vi hörde där då. Jag är hos Funcom och vi håller på att spela Conan Exiles helt enkelt. Så att folk får komma och provspela. Vi har igång tre maskiner just nu, hoppas på att få igång den fjärde under dagen. Ja, just nu så går det väldigt bra. Allting går strålande. Inga krascher än och det håller vi tummarna på. Lycka till och välkomna till Funcom på lite Conan. Tack så mycket. Tackar dig. Ett klot. Yes, vi säljer allt från internetkartor, t-shirt, till svärd från olika spel, till olika populärkulturer. Allt från spelserier och anime. Yes.
Ni är här i era expon? Jajamän. Perfekt. Kom ner hit om ni gillar det här. Absolut. Hej Lille. Tack så mycket. Där är jag. Min själ. Hej, vi är nere på Nordsken Expon och vi hittade en besökare här som vi ska prata lite extra mycket med. Hallå, hallå. Tjena, tjena. Du är här för att göra vad? Jag är projektledare för hela Nordsken. Och här är Jösses. Vi har alltså fått tag på projektledaren. Vad är tanken just nu liksom? Vad är målet med Nordsken 2018? Att det ska bli en magisk upplevelse för alla som kommer hit. Det ska bli någonting, ett minne för livet. Perfekt. Det ser ut som att det lyckas med tanke på hur mycket utställare som är här. Det är väldigt mycket variation. Jag funderar på en sak dock. Vad ser du mest fram emot själv här inne? Att få bara gå runt och njuta av det. Ta det lugnt. Perfekt. Tack så mycket Johan. Super. Ha det gott. Hello, I'm Jani from Pardon Chester. I come from Finland. I'm a special steampunk designer, a fantasy designer. And you can come to see my warehouse. It's all my own design, the leatherwork, and my workshop doing, my team and my workers. So you find here something that you don't find anywhere else. Special things and something more. And we bring it to the from the other dimensions. Oskar Wikström från Spelkällan. Här har vi vår lilla spelbutik den här gången, första gången på Essen. Och vi fokuserar på att både sälja spel och lära ut spel. Så ifall man vill sitta och spela och få lära sig och testa på så har vi massvis av spel att spela i hallen också, utöver på andra ställen. Fantastiskt. Gillar ni spel? Kom ner, pröva på. Tackar. HTC Vive. Vi står här för att framförallt visa vår härliga VR som folk ska kunna testa. Och förhoppningsvis också knyta dels nya kontakter och även nya kunder. Perfekt. Ja. Tack så mycket. Tack. Kom ner och prova. Virtual reality. Det där går snabbt. Alltså skorna tänkte jag. Det är flames som är i vingarna. Läckert. Ja, det är deras wings heter de. Ja, det. Det är väldigt läckert. Jag tror det fanns en adidaswings.com innan, men jag tror det var ett tag sedan de försvann. Vi har ett säljgrej här. Adidas Wings, dessa Adidas grejer alltså. Adidas Wings. Stiliga. Jag har ju fått laga dem här någonstans. Här är fullt med lim här för att vi sönder nästan direkt. Men vad gör det? Det är stil på dem. Dålig kvalitet men snygga. Precis. Thomas Sunhede, jag har ett litet bokförlag som heter My Grandmother Is Gone. Där jag gör spelböcker om retrospel. Helt enkelt Nintendo och Sega. Och sen har vi gjort den här svensk videospelsutveckling om spelutveckling i Sverige. Som jag och Martin Lindell har knoppat ihop. Och sen har jag även en blogg som heter tjock.tv där jag recenserar gamla tjock-tv. Oh. Jajamän. Och kan man få testa lite hos mig. Kolla bildkvaliteten och så. Det är ganska stor skillnad på gamla tjock-tv. Precis. Jajamän. Frågor på det? Välkomna ner. Har ni frågor? Kom ner och ställ dem här. Ha det. Sagospelet Äventyr. Sagor för stora och små. Det är rollspel för hela familjen. Från 5 år hela vägen upp till 99. Här kan man testa att demospela i vår Lego-miljö. Man kan köpa vårt sagospel som är det hem och göra egna sagor. Och massa med affischer och vår nya monsterbok som kommer. Perfekt. Tack så mycket. Välkomna ner. Prova på Äventyr. Vi är hos Elgiganten. Andreas heter jag. Vi är här i våran monterbutik där vi kör mest priser hela helgen. Alla möjliga gamingmärken. Ja, så här kan man hitta lite smått och gott. Bra deals på möss och tangentbord, kläder och så vidare. Och så kör vi som huvudsponsor har vi ju stora scenen i huvudhallen också där alla sitter och gamar. Tycker att ni ska besöka. Om någonting går sönder när ni sitter på landområdet, det är hit vi ska. Tänk på. Peter Blomström heter jag. Och vi är på Goodbye Kansas booth. Och ja, vi håller på med effekter egentligen då för ja, speltrailers och för tv-serier och film. Men vi är också här idag med ett litet kärleksprojekt som heter Thunder Gods som är ett VR-spel som... några kära kollegor till mig håller på med.
Så det är lite mer som passion project då, som börjar växa till ett spel vi kanske kommer att släppa någon gång snart. Ja, och vi har lite andra VR-grejer här då med en form av motion capture där man då får komma in i kroppen av en karaktär i mutantspel som kommer komma nu, Duck. Så att ja, så det är lite spännande saker som händer här. Fantastiskt. Kom ner hit om ni har frågor om special effects och framförallt om ni vill prova på lite mocap och grejer. Häng på. Idag är vi hos Arctic Game Labs monter. Den består ju då av flera olika utställare då. Som ni kan se här står vi här från Luleå Tekniska Universitet där vi har våra spelutbildningar. Det är en hel del elever från Indiespelskolan i Boden. Och det är några spelbolag som har vunnit pissningstävlingar där borta. Och alla besökare som är här då kan komma in och prova de spel som studenterna har utvecklat. Tack så mycket. Jag ser fram emot att komma hit och prova själv. Lite VR, lite spel, lite blandat för unga. Och lite nyskapande grejer. Kom hit, testa på. Och vi är hos Orkstar Studios som gör spelet Orkstar. Och idag har vi bjudit in Hannes som sitter och live-skulpterar spelets hjälte. Rebell-orken. Generalen som tar över universum. Och nu är inte Thomas här. Men han sitter och gör ljud. Han gör musiken till spelet. Han ska sitta och live-köra massa musik här, bara för att vi ska få en mer spännande monter. Och sen demar vi såklart spelet för alla som vill. That's it! Perfekt. Välkommen ner. Prova på. Kolla på skulptur. Risk and space. Medelfors serieskola. Och vill ni jobba med berättande, serieteckning, allt sånt här och sedan ha en chans att komma in i spelbranschen eller bokbranschen eller tv, film, allting, serie, då är det oss ni ska komma till. Här sitter vi och ritar lite grann och visar hur det funkar och rita på sån här ritplatta. Och ja, kom hit och snacka med oss så ska vi få er att bli riktigt nördiga. Välkommen! Perfekt. Gillar ni teckning? Dyk ner hit. Bart Alon Stand. I'm Bart and I sell LARP accessories. When you run out of mana, for example, you can came here to buy such a lovely potion bottle or pouches, armors, leather bottles, masks, notebooks, and all the things the warrior or a wizard needs to have. Okay. Thank you. If you need anything of your live-action role-playing supplies, this is where you go to find them. And we're visiting? Akuma Inn. We are from Poland. Hi. We've company full of cats, like you can see, and of course we like anime and manga as well. That's why you can find t-shirts, bags and other products from the most popular anime series. Mostly we basic from our fat cats, and you can find and pick your personality in our cats. Maybe you will find something what you like here. Excellent, thank you. So if you like your cats, this is where you're going to get them. Thank you. Bye. Jonna heter jag. Det här är RFSL. RFSL är en förening som jobbar för homosexuella, bisexuella, transpersoner och queeras rättigheter i samhället. Vi ska ha samma rättigheter precis som alla andra. Och någonting som symboliserar det är regnbågen. Och här är vi och säljer allt i regnbågens färger. Perfekt, tack så mycket. Fantasia. Och här kan man köpa böcker, seriealbum, amerikanska serietidningar, diverse roliga nördprylar. Och monten delas även med förlaget Ades Media från Skellefteå som bland annat har gett ut Fjällvandrarens trollguide. Tecknad av Anders Skoglind som är en av gästerna på Nordsken i år. Ställer ut i konstutställningen och sitter även och signerar böcker här. Och det är i den här montern som man köper de flesta böckerna som blir signerade av gäster. Så att vill man få ett oförglömligt minne av sina upplevelser på Nordsken, en signatur om personlig hälsning och en teckning, så då kan man komma till den här montern och köpa böcker som signeras av våra gäster sen. Perfekt, tack så mycket. Har ni bokbehov, kom hit. Butiken för besynnerliga böcker. Mm-hmm. Och vi har även en konfekturavdelning med oss.
Vad kan man få smaka här? Här kan man få smaka på handgjord konfektyr och lektyr som är för både unga, gamla och mycket fantastik naturligtvis. För det är de böckerna som är lite besynnerliga som man kanske inte vågar läsa annars. Precis. Kom ner om ni känner att ni har en smak på det besynnerliga helt enkelt. Tack så mycket. Tack. We're Magnarium. We came here all the way from Poland to you to sell your magnificent mugs, wide selection. Anybody could find something in mugs and t-shirts and posters just behind me, or pretty much everything a geek or a nerd would want to have. It's not much that I can tell more because you have to come and choose what you want. So if you want things geek or nerd, and if you want any kind of paraphernalia, come here, get your stuff. Loot! Skellefteå radioamatörer. Och vi är här för att visa upp lite grann vad vi har att erbjuda. Allt i form av remote-körning av SJ2W, en av världens största konststationer, till lite allt möjligt vad vi håller på med och vi kan visa. Gillar ni radiogrejer, kom ner hit, snacka lite grann. Superintressant. Spring hit, vi har mycket att berätta om. Tack så mycket.